Hej! I den här filmen får ni hänga med när jag övernattar i hammock på Hälsinglands högsta berg. Jag bestiger Hälsinglands Matterhorn, Blacksåsberget, 457 meter över Hälsinglands böljande kullar och skogar. Jag släpper upp vatten och ved, lagar mat över öppen eld och ser skymningen falla och blickar ut ända bort till havet över skogarna. Det blir en riktigt fin tur tycker jag. Häng med! Hej! Välkomna ut igen till en höstig Hälsingeskog. Det är i mitten av oktober och jag har precis börjat vandra upp för Hälsinglands högsta berg, Blacksåsberget, 457 meter över havet. Det är ingen jättelång vandring men ganska brant, såg det ut som när man kom körande in mot parkeringen och såg bergssluttningen. Stup upp mot 150 meter bitvis. Det ska vara ett riktigt läckert berg som jag någonstans första gången faktiskt hörde om i Selma Lagerlöf. När Nils Holgersson faktiskt besöker det här berget. Men sen så har jag sett det lyfts fram i bland utsiktsmål i Hälsingland och så var Elin Ljungström här i somras tror jag. Och gjorde en film till sin trevliga YouTube-kanal, så ska ni kolla på om ni inte har gjort det. Med mig hängmatta. Jag ser framför mig någonstans att idealet vore att sova med utsikt ut över bergsluttningen. Och lite häftigt. Annars finns det ett vindskydd där uppe har jag förstått också som jag ska spana in. I det ledigt så är det ett alternativ också. Men jag fick frågan här om jag hade inte gillar med hängmatta längre. Det gör jag, men kan vara lite nischad. Så att, men det här tänkte jag var ett fint tillfälle. Ja, släppa med mig det grejer. Lite ved och käk och sådär. Så att. Men först ska jag ta mig upp till toppen. Hej då, till topps. Hög tid att anpassa klädseln. Det har jag kanske gjort för ett tag sedan. Det är småsvettigt. Ja, det var ju galet för mycket kläder. För de här höjdmetarna. Det är ju ganska många kvar. Så att jag bara se om jag får ner det här på något snittigt sätt. Lite mycket grejer med mig. Ja, det är brant den första biten i alla fall. Nu tycker jag mattas av lite och så får vi se lite utsikt mellan tallarna. Man har varit rätt mycket inuti bland tallarna. Alltså det är väldigt brant. Norge är brant. Här känns mer hanterbart om vi bara kommit upp för det brantaste så gått lite på snedden nu. Det var skönt.
Öppnar upp sig här mellan träden. Jag kommer fram till nybyggda. Jag tror att det är jättefina vindskyddet. Och ja, då är det en magnifik utsikt över bygden. Över Hälsinglands böljande kullar. Det finns en eldplats här nere, men också en lite längre ner. Och titta på den sen. Så jag hade ju målbilden här att jag ska bo vid precis att jag är vid sluttningen vid stupet i hängmatta. Jag sover säkert alldeles utmärkt här. Det är ju en bättre regnskydd, men ja. Det fanns ved man kunde köpa med Swish här faktiskt. Eftersom inte jag visste det så har jag släppat 2 rejäla kassar. Så det är bra att veta. 40 kronor famnen tror jag stod. Och länsstyrelsen som har släpat upp. Ja, stärka upp lite klädseln då. Jo, när jag har kollat utsikten vid stupet sen. Se vad som blir det bästa bo. Jag kanske ska säga det, om det inte har framgått, att här i naturreservatet får man inte elda annat än i färdigställda eldplatser. Och man får inte ta ved heller. Därför har jag släpat 2 kassar. En i handen och en på ryggen uppför branten. Men att hänga vid en eld, nu är det lite svalt ute, så att det är ju en av höstens höjdpunkter. Så att det vill man inte missa. Men som sagt, nu fanns det eld att köpa, kan bra veta. Men alltså här ser ju väldigt fint ut. I stupet. Fram och provsitta. Kolla. Ska kunna bo mellan träden där. Kolla runt lite. Lite Swish. 40 kronor famnen. 10 till 12 vete. Får man rätt mycket eld för. Jag har kanske tjänat en 80 spänn. Ja. Så långt ifrån och sådär, så att de har fått klaga lite. Och sen när de måste sitta där, jag vill ju sitta nära. Och jag ska kanske bättre upp ändå. Här var det livsfarliga stupet också. Ja, men kanske bänk man kan sitta på och titta ut över det livsfarliga stupet. Nice. Ja, det är verkligen respektingivande stup här och härlig utsikt utöver bort mot Hudiksvall och Östersjön. Här får man vara lite försiktig. Det är inte bara det här med att man inte ska vara klumpig, utan här finns det ju också, sägs det, ett väsen. Det finns en sägen som säger att det finns något, att här finns Blacksåsfrun som visar sig vid stupet på berget ibland. Hon kan till och med locka människor, ska ha gjort det, ut över stupet. Så att ja, man får passa sig lite. Försökte läsa på lite. Det finns lite delad bild av vem det är. Om det är bergets ande som vakar över det, eller om det är en förlorad själ från förr. Nils Holgersson, när han var här, då pratade han väl med bergets ande. Jag ska titta på mina anteckningar, så återkommer jag till det. Men först är att jag ska etablera någon form av lägerplats och sen äta någon form av sen lunch kanske.
Jag har hittat ett par träd här borta. Jag drar upp mycket vatten med också, det är bra. Jag drar upp hängmattan där, tänker jag. Och ska nog elda. Det är jättefin utsikt. Det blir kanske här. Att jag hänger och käkar här, så sover jag en liten bit vid träden där. Tänkte att jag bara skulle ta lite förstärkning. Lite korvost som jag har med mig. Ska jag sätta upp hängmattan. Sen laga lite eldmat. Jag vill lagom att tända också när burket faller. Ja, oful. Utsikt, verkligen. Jag velar ibland lite sådär hur jag ska sova, var jag ska sova, var jag ska sätta upp tältet. Jag hade nog sovit jättebra det här vindskyddet också, men jag är lite sugen på hängmatta igen och tyckte jag att it has a ring to it. Övernattning hängmatta på övernattning i hammock på Hälsinglands högsta berg. Otroligt häftigt utsikt. Gott med lite småplock nu. Så här. Ölkorv och några små röda ostar. Står jag mig till middagen sen. Ja. Bortser de här träden fortfarande känns bra efter att ha gått runt och botaniserat lite bland potentiella lägerplatser. Och fyllt boll med lite korv. Se var det var någonstans nu då. Akta mig för stup. Ja, men det var, jag vill ju gärna bo någonstans med lite utsikt ut över stupet. Men jag hade bara träd här som jag tyckte hade potential. Och det här. Så det verkligen rätt ballt ut. Se vad kommer ihåg hur man gör det här. Styrvord, barbord. På pinnarna man sätter i. Man kan ha vanliga pinnar också. Här får man inte ta pinnar i det här naturreservat. Location. Tyckte att det här blir rätt bra. Och frågan om jag ska dra upp tarpen också. Vill ju helst inte det. Det skulle komma några regnstänk. Ett alternativ om det bara är några millimeter är att sätta på faktiskt myggskyddet. Det är lite mot
Det bara är liksom lite fukt i luften. Från början skulle det inte ha regnat alls, men nu... dubbelkolla prognosen. Grejen att med tarp så får man ju mycket begränsad utsikt. Va? Så att, jag ska provligga en sista gång. Sen får se, jag ska ta en liten förränk i hängmattan. Njuta av utsikten och min fina placering. Perfekt! Det finns en sån här dryckeshållare här. Kan man till exempel ha en liten burk med någonting gott. Kan man... Nu tror jag klockan har passerat 5. 17:15. Här kanske man dricker i glas. Och då finns det massa, men en del bra små fack och annat här kan man. Fack heter det. Ja, kanske inte. Ja, nej men efter örrinken här då så ska jag laga lite kött tror jag. Över eld. Så det blir gott. Så att, fantastisk utsikt. Kött. Det tror jag. Solnedgången i... Jag menar, det är ingen solnedgång så att jag ser solen, men jag ser färgerna vid horisonten är helt fantastiska. Men nu känner jag att det börjar bli hög tid att kicka igång brasan. Alltid skönt att ha brasan up and going när skymningen faller. Så att det blir det nu. Så har jag någon ljusslinga kanske jag borde tända också. Så jag får lite ombonat och trevligt. Sen ska jag laga mat. Inte så hungrig åt sen lunch. Men först eld. One. Klippa här så jag tror inte jag behöver någon sån här. Det är väldigt smidig och lätt och trevlig. Det är lite här med det. Må väl vara hänt. Ja, men sämre kan man göra. Bra val att sitta här uppe. Lite mer helhetsvyn här. Även om det var ett häftigt stup och lite dramatiskt där nere. Så här får man blicka ut mot kusten och tjata om kusten och kullarna. Den här sidan av berget, den östra sidan, är så lätt med väderstrecken när man har Östersjön där borta. Här är den mest vildvuxna, den som har stått orörd längst eftersom det är så pass otillgängligt i rasmassor här nedanför. Och sen den här skogen som såg någonstans liknades den vid fjälllik och det ligger något i det. Den är väl lite exponerad. Så det har varit rasmassor som har gjort att det liksom är svårt att komma ut om man inte har brukat den och så vidare. Så att, tydligen ett väldigt fint... En fin plats för fåglar och häcka. Sett lite olika. Korvpackspett. Säkert massa spännande också. Inte kunnat arta dem riktigt. En brist jag har. Jag borde träna mer. Här var riktigt skönt med lite näll. Fixa lite schysst glöd och sen laga lite mat på det.
med lite färdig marinad. Rökig honung. Jag börjar med att steka lite potatis och lite rödlök. Och sen brassa på lite biff efter det. Sätter vi på galler. Börja steka. Saken är biff. Om man har lite finare biff. Ska mycket biff. Tror jag. För en person. Tänker att vi skär dem i tuggstorlekar. Och steker dem i min honungsmarinad. Min rökiga honungsmarinad. Lägger vi på köttbitarna. Lite för mycket i pannan. Egentligen. Lyssnar vi. Smakar här och ser. Jag äter direkt ur pannan. Det var ett vinnande koncept. Oj, lite starkare jag trodde, men gott. Ja, god morgon. Toppen av Laxåsberget, va? Här såg man ju gott. Och vilken fantastisk utsikt. Väldigt fint. Det har varit lite sol nu faktiskt på morgonen. Under tidig morgon jag vaknade till så var det en strimma med rött ut mot horisonten vid kusten. Nu är det växlande molnigt här i alla fall. Så att solstrålar då och då. Det märks på temperaturen. Kändes att det var svalt i natt. Det var nog bara ett par grader. Men nu har vi letats upp lite. Men det är väldigt stor skillnad på när solen skiner när solen inte skiner. Man ju sitta länge och titta ut över nejderna. Och jag tog lite sovmorgon idag, ska jag säga. Eller jag vaknade till ganska tidigt och var vaken lite. Så tog jag lite sovmorgon. Men så att nu tror jag att innan jag ger mig ner för berget att jag ska laga lite brunch. Tänkte jag ha med mig ett litet gaskök som jag tänkte att jag skulle laga lite fläskpannkaka på. Se hur det funkar. Eventuellt är den lite liten egentligen, brännaren har det slagit mig. Men jag har ju för sig en rätt liten panna också. Lite skruttig panna. Note to tomten. Men jag tror det vore gott. Det är ju väldigt trevligt det här med hängmatta på en massa sätt. Men det här att ta sig i och ur. Jag har blivit hyfsat bra på det faktiskt. Att ta sig i och ur för att sätta sig har jag inga problem med alls längre. Men ta sig i och ur sovsäcken, det är liksom det. Ja. Det tar några minuter extra. Och det kan det vara värt. Man sover ju väldigt mjukt och fint och platt.
Inte backa ur bil. Inte det också. Ja, ska vi ha lite gas? Annars är det svårt. Med gaskök. Så här mitt lilla Sotto heter det, va? Sotto Sparked by Nature. Det är ju bra. Öppet. Måste man stänga. Så sätter vi upp den där. Dricka lite kaffe och titta ut över havet. Även fast det är en bit bort. Men lite pannkaka på det, va? Undrar om jag ska sitta på golvet. Lite sitta i sluttningen var... ja, lite tryck på det. Jag har i allting och så steker jag en riktigt stor tjock. Det blir så kladdigt annars. Det här är proteinpannkaka. Lite tjockare. Proteinpannkaka är lite en favorit att ha med på tur faktiskt. Det är väldigt gott. Väldigt mycket protein. Bra näring jämfört med alla kolhydrater man får om man tar frystorkat. Jag puttrar på här. Min lilla stekspaden är ju så här. Måste ha grej. Och en MSR. Lättvikt som ofta följer med tillsammans med skärbrädan. Så vill man gärna vända på det här. Försöka dela upp det på två. Så lite smör också. Det är som varmast. Riktigt så här tjock och kanske inte optimalt gör den. Och så har jag lite kanel och socker. En liten så här så att det här blir riktigt lyxigt. Jag vet inte, kanel och socker och bacon om det är en bra kombo. Men jag tror det. Sitter här vid kanten. Nu rullar dimman in över berget. Eller molnen är kanske. Men då passar det bra att säga några ord kanske också om sägnerna och sagorna. Jag nämnde Blacksåsfrun igår. Men jag nämnde också att Nils Holgersson i Selma Lagerlöfs Nils Holgerssons underbara resa genom Sverige i kapitlet En dag i Hälsingland kommer till berget. Och örnen Gorgo släpper ner den lilla pojken Nils vid Blacksåsen. Och här får han höra en sägen om djuren i Delsbo samlades på Blacksåsen varje nyårsnatt för att skogsråt skulle utmärka vilka tamdjur som under nästa år skulle falla i rovdjurens våld. Det berättas också i Nils Holgersson att en häst och hans husbonde hamnar inför skogsråt då när de ska ha den här lilla domstolen. Hästen blir dömd att dö, men hon räddas då av prästen genom att prästen håller fram sin
sandbok mot skogsrådsfackla. Ja, det är en spännande barnbok, verkligen. Sägnerna då, ja, nu om man tittar i här nedanför så fanns det, man kunde få en liten broschyr. Och där fanns det då, där här sägs det att här Blacksåsfrun, att folk alltid har trott att det fanns kopparmalm i berget. Och att sägnerna säger att Blacksåsfrun var syster till Falufrun i Falu koppargruva. Och hon ska ha sagt då att visst är jag rik, men min syster på Blacksås är mycket rikare. Men sen har ju man ju då aldrig hittat någon malm här, om jag förstått rätt. Det står till och med att åtskilliga bönder från Forsa och Delsbo lär ha ruinerat sig på jakten efter skatten i Hälsinglands Klondike. Trots att geologiska undersökningar visat att berget bara består av gråsten. Tydligen finns det några gruvhål kvar också. Ett av dem ligger mitt på berget, cirka 12 meter djupt. Och i nordvästra sluttningen finns ett annat som sägs vara 57 meter djupt. Men folk verkar ha släppt det här nu. Det var nästan 100 år sedan som någon senast letade efter malm på Blacksås. Det var under 1930-talet. Men man förstår ju att det ligger något av sagorna och myternas skimmer över berget. Inte minst nu när molnen drar in. Och är då man skulle akta sig lite också för Blacksåsfrun. Och det kanske är klokt. Om sikten blir sämre så vill man inte gärna gå nära det här stupet. Ja, jag har börjat packa ihop mig. Jag ska börja dra mig neråt alldeles strax. Det har varit jättefint att vara här uppe. Så jag drar mig lite, men jag ska rulla mot människobyn och jobba imorgon. Dags för att knalla ner för berget. Det känns betydligt behagligare ryggsäcksmässigt. Även om det är ganska brant nerför också, men lika brant som uppför faktiskt, fast nerför. Men utan vatten och ved och mat, så att det ska väl inte ta så jättelång tid. Jättefin liten uttryck det här. Det blir stammis i Hälsingland. Ni ser mer av Hälsingland så finns det på kanalen filmen när jag bor i grotta och när jag bor i brandtorn, bland annat härifrån. Även en paddlingsfilm faktiskt. Så att, jag gillar Hälsingland. Det här var ett 5-stjärnigt ställe också. Kul att ni ville hänga med. Ha det bra, så ses vi. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city life. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city. Let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so pretty, with the wind blowing in your hair. We can look back someday